Ramden mot Persson, snett inåt bakåt och så blir det jätteräddning av Lukic. Björkengren dyker upp in i straffområdet. Här skapas chanser åt båda håll. Bosic mot Paulsson. Paulsson är inte offside, i mitten finns Araba. Paulsson försöker istället ta sig runt Donkor för att nöja sig med en hörna. Ramden vinner tillbaka bollen. Själv, men Donkor nere och hjälper till i försvaret. Ett läge för Karlsson. Donkor tar över. Genom det skottet. Eriksson istället. Läget strax över huvudet på Björkengren. Falkenberg vinner bollen snabbt. Pålo nickar vidare mot Brandeborn. Ja, det här är ett läge han gillar när han kan komma med fart. Då har han Donkor dock emot sig. Han är snabb också. Han vinner bollen, men BP samlar upp. Gustafsson. Lane som har utgångsposition till höger som Brandeborn. Hade dessförinnan mot Söderström nu. Lite för trångt bland alla Falkenberg-spelare för sig. Mot Karlsson. Sen fyller på Karlsson med tidigt inlägg här i Donkor i ribban. Via Helsingborgs fot. Första minuten av Kristoffer Karlsson och vi har spelat snart 34 minuter här på Grimsta. Donkor släpper fint och titta vilket mål! Bollen. Spelare inne kring målvakten. Lidberg som nickar undan Donkor med andra bollen. Skjuter ner Marklund. Bra spelat av Götesson. Kristoffer Karlsson mot den främre ytan. Och här sitter kvitteringsmålet. Och det är... Donkor
Chatto får tillbaka bollen. Här ute är Björkengren som skickar in den mot bortre. Persson. Persson får in bollen i straffområdet, stöts bara undan. Donkor lägger upp den för Björkengren som inte kommer rätt till den bollen. Tvingas vända ut. Öse. Donkor försöker ta sig förbi Bonsu, gör inte det, men skaffar ändå en hörna. Följsamt av Richard Donkor. Passningen når inte, hinner inte dit i tid. Wall har Donkor med sig. Donkor med inspelet. Nu sträcker Jakobsson ut. Götesson. Jakobsson igen. Donkor. Första riktiga aktionen. Han är kvick. Han har snabbheten på sin sida. Bra spelat också mot Karlsson. Flaggan stannar nere. Ja, han... inom gränsen från Karlsson. Götesson. Det har gått 12 spelade matcher. Han har haft skadebekymmer. Här kommer Donkor. Skrämmer över till Persson. Persson har inte kontroll på bollen. Björkengren. Donkor. Mot Karlsson. Johansson som är där och skarvar bort. Donkor ner och hjälper till i försvaret. Han ska se upp spel. Snabb på Donkor. Donkor vidare mot Englund. Englunds inlägg via Johansson och direkt en... Englund släpper för Donkor. Går på yta istället. Persson nu. Som har gjort det bra. Som läcker tunnel på Starfelt. Erik Persson. Bra fart på Karlsson. Men Kviberg med en bra brytning också. Donkor. Inte Karlsson igen. Kviberg har inte hunnit till position. Ösen fyller på. Bra gjort av Götesson. Han är klara 4-0, men det är bakslaget här på Olympia. Donkor går ut mot Ösen. Det är helt klart tydligt upp. Karlsson märkte att nej, det är bara att köra då. Donkor gör det bra när han tar sig förbi Landgren in i straffområdet. Kommer lite ur vinkel och spelar in den. Och... Chateau. Donkor. Donkor.
lika fett på Donkor som slipper i som kullar Johansson. Enda offensiva som egentligen finns. Vi snackar lite mer rutin då, det är ju Marco Nicol. Känns som att bortalaget kanske faller lite lägre och försöker bevara den här ledningen. I och med att Kalili kommer. Vidare mot Donkor. Donkor in med den i straffområdet. Johansson och nickar runda. Johansson gör en boll mot Göteson. Chatto spelar mot Karlsson. Kanske hade... Ösen sen med inspelet. Undan Figueroa. De samlar upp andra bollen för Falkenberg. Karlsson, ingen offside.